Promenad 4, Ingmar Bergman, legendarisk regissör. Ett drygt halvår före premiären på Antonius och Kleopatra 1975 hade Ingmar Bergman presenterat sin första Shakespeare-föreställning på Dramaten, Trettondagsafton. I sin bok Laterna Magica skriver han mycket uppriktigt: "För egen del tävlade jag aldrig med Sjöberg. På teatern var han min överman, ett faktum som jag accepterade utan bitterhet. Hans Shakespeare-tolkningar var för mig heltäckande. Jag hade ingenting att lägga till. Han visste mer än jag, hade sett djupare och gestaltade vad han sett." Trettondagsafton blev också den enda Shakespeare-uppsättning Bergman gjorde under Sjöbergs levnad. Om Sjöbergs regikoncept 1946 hade kännetecknats av rymd, luft och glittrande drömmar gick Bergman rakt motsatt väg. Hans uppsättning var fast förankrad i ett robust och påtagligt elisabetanskt korsvirkeshus med läktare för musikerna och podium i mitten för aktörerna, som efter att ha hälsat publiken fick spela fram texten med minsta möjliga rekvisita, en skärm, en säng och ett par stolar. Scenograf var Gunilla Palmstierna Weiss. Grundakkordet var lyriskt, melankoliskt, konstaterade Åke Jansson, med plats för det burleska och saftigt ohämmade. Döden ruvade dock i bakgrunden. Narren, hostande och dödsmärkt, var den främsta påminnelsen härom. I denna sorgkantade men känslofyllda värld överträffade skådespelarna åter sig själva. Ulf Johanssons Tobias påminde enligt Leif Zern om en stor skabbig hund som missnöjt morrade djupt nere i sin öltunna till buk. Sven Lindbergs Andreas dansade piruetter på gravens rand och Ingvar Kjellsons narr sjöng sina dödsvisor så hela teatern tagen tystnade. Malvolio i Jan-Olof Strandbergs gestalt liknade en kåt hund när han hejdlöst berusade sig i drömmerierna om Olivia. Solveig Ternströms Maria var en korkskruvslockad koppleska utsänd av djävulsen. Motsatserna var Bibi Anderssons Viola, den perfekta androgynen, ständigt paradoxal, och Lill Terselius Olivia, en mörk skönhet med kärleken brännande under den svala vita hyn. Det var vitalt, det var underhållande och samtidigt dödligt allvarligt. Uppsättningen spelades 105 gånger. Hösten 1983 hade Bergman återvänt till Fäderneslandet efter sin sjuåriga självvalda exil i Tyskland. Hans första uppsättning efter återkomsten blev Kung Lear. Nu var Sjöberg borta sedan 4 år och Bergman, berättade han på kollationeringen, ville förvalta traditionen. Kung Lear hade inte spelats på flera decennier på Dramaten. Det var hög tid för en ny uppsättning, även om det var som att bestiga Himalaya. Tillsammans med scenografen Gunilla Palmstierna Weiss använde han en helt avskalad scen. Själva spelplatsen var cirkelrund, i fonden avgränsad genom 2 höga, välvda bakstycken förenade av en mittspalt. Allt sammans gick i blodrött. Även kostymerna, med en anstrykning av renässansens prakt, gick i rött och svart. Inga lösa dekorelement användes. Skådespelarnas kroppar utnyttjades effektivt som bord, stolar och väggar. Längst fram vid scenkanten, något till vänster om mittlinjen, låg efter Lears tronavsegelse i första scenen hans kungakrona, symbolen för makt och skönhet. Uppsättningen skildrade kaos, vansinnet låg latent och slog med full kraft ut hos kungen. Rollen gjordes formidabelt av Jarl Kulle utan minsta skavank eller svacka i karaktären, menade Björn Nilsson, och fick medhåll av kollegorna.
de falska döttrarna Gonneril och Rigan, Margareta Byström och Eva Fröling var förträffligt genomvidriga och effektfullt kontrasterade mot den ärliga och älskliga Cordelia, Lena Olin. Främst var kvällen dock en seger för ensemblen. Jan-Olof Strandbergs Narr, Börje Ahlstedts Kent, Per Myrbergs Kloster. Alla gjorde de helgjutna insatser. Äntligen hade teatern fått en generalattraktion, konstaterade Jörgen Schildt. Och Kung Lear blev Bergmans mest spelade uppsättning genom alla år, tillika den i särklass mest spelade Shakespeare-produktionen på Dramaten. Sammanlagt gavs den hela 176 gånger. Två år senare återkom Bergman till Shakespeare, till Hamlet närmare bestämt. Scenograf, den här gången var Göran Wassberg. Uppsättningen spelades i en obestämd, modern tid. Peter Stormares prins var en desperado, äcklad av moderns och farbroderns köttighet, äcklad av sin egen handlingsförlamning. På grund av samhället och omständigheterna blev han en neurotiker, fanatiskt kompromisslös. Många såg honom som Bergmans alter ego. Mössan var påtagligt lik regissörsbasken. En särskilt viktig roll den här gången hade Ofelia, rörande framställd av Pernilla Östergren. Hon var närvarande som ett stumt vittne i flera scener i vilka hon egentligen inte deltar, exempelvis sin egen begravning. Någon frågade sig om uppsättningen egentligen handlade om en mardröm Ofelia drömmer. Börje Ahlstedts Claudius frossade i lidelighet. Gunnel Lindbloms Gertrud var en glad och vulgär änka som dock till slut kom till insikt om vad hon gjort. Polonius och även dödgrävaren gjordes komiskt och virtuost av Ulf Johansson. Bergman själv var för ovanlighets skull mycket nöjd med sin uppsättning. Det är en av mitt livs bästa föreställningar. En av de hållbaraste, starkaste, intensivaste, argaste föreställningar jag gjort. Peter Stormare har alltid haft något märkligt i sitt väsen. En särling, en rasande. För mig står den som en av mina riktigt bra föreställningar. Den spelades 87 gånger. Även Ingmar Bergman kom att samarbeta med Lennart Mörk i en Shakespeare-uppsättning, nämligen Vintersagan 1994. Redan som 14-åring hade han arbetat med pjäsen hemma på sin modellteatern och stycket hade följt honom genom livet. När han tog sig an det på Dramaten blev det en del i ett större sammanhang, som ett divertissemang gestaltat i herr Hugos gula salong, den som det talas om i Almqvists roman Jaktslottet. Skådespelerskan Irene Linds inspelning av Almqvists sång hade inspirerat Bergman till sammankopplingen. Tonen av en salig ängels mun. Vintersagan blev även en hyllning till Dramatenhuset. På scenens svagt böjda fondvägg återskapades förutom marmorfoajéns fönster även detaljer hämtade från stora scenens salong, och i taket kunde man skönja Carl Larssons plafondmålning Dramats skapelse, utan gestalter dock, men med dess himmel, grenar och blad. Scenografin blev alltså en scenisk fantasi inspirerad av det Liljekvistska teaterhuset där scen och salong underfundigt speglade varandra. Som Leonte såg man Börje Ahlstedt som Hermione, Pernilla August, och som Polyxenes Christer Henriksson. Rolllistan var naturligtvis betydligt längre. Den upptog närmare bestämt ett 60-tal namn. Vintersagan blev med andra ord en jätteproduktion som krävde nationalscenens alla resurser. Så blev den också, menade Bertil Palmqvist, en bländande uppvisning av en iscensättares fantasi
och genom åren samlade kunnande. I ett telefonsamtal till skribenten Henrik Sjögren har Bergman avslöjat att Vintersagan var den uppsättning som stod honom närmast. Den var han tacksammast och gladast för, den betydelsefullaste. Det kan man förstå. Den blev, påpekade redan kritikerna, en scenisk motsvarighet till den varma, lekfulla men också allvarsamma filmen Fanny och Alexander.